välkomna till en video. Idag så ska jag, du minns förra videon som jag gjorde för några minuter sedan. Alltså, då så åt jag glass och då pratade jag jag pratade om den här pistolen. Och då tänkte jag att nu ska jag göra video om den här pistolen. Okay. Det är pistol och sen har vi skott här. Vi har massor av skott. Ni tittar, ska vi se här. Kolla, massor av skott har vi där. Och vad ska man mer säga? Det finns finns det mer, ja. Den här pistolen skulle jag bara säga att den här är jättebra. För att den kan man sikta så här med. Och sen ja, nu har jag inte skjutit den eller något. Nu har jag inte stått. Nej, det behöver inte vara oroliga. Så då skjuter man så. Så ja. Sen kan man också skjuta lite så. Och om man vill kan man skjuta i huvudet. Nej, jag skojar. Och sen kan man också skjuta den. Sen kan man göra pistol versus sax. Den kommer vinna då. Den klipper. Men då pistolen vann. Klart. Nej, nu ska jag försöka. Jag vet inte om jag klarar det, men jag ska försöka göra det. Göra mitt bästa. Okej. Alltså, hur sjutton gör man? Va? Visa er pistolen. Ses i nästa video. Hej då.